YouTube har blivit skit, Netflix har blivit skit, allt har blivit lite mer skit. Och det kan jag bevisa, och hur du tjänar pengar på det här. YouTube, det var en gång i tiden gratis, alla älskade det. Och sen har de filter med så mycket reklam att många är beredda att betala 119 kronor per månad för YouTube Premium bara för att slippa reklamen. Netflix kom till Sverige på 79 kronor per månad, alla älskade det. Och sen så har bara det sämsta abonnemanget, den som inte ens är full HD, det är 99 kronor per månad. Vill du ha bra kvalitet, då får du betala nästan det dubbla. Låt oss kika ännu närmare. På en skala från urusel till riktigt bra så var Netflix väldigt, väldigt bra när de kom. Sen har man försämrat produkten successivt och vill du ha bättre kvalitet som det var förut får du betala mer för Netflix Premium. Och sen så har man gjort det ännu sämre i USA eller till och med reklam i deras billigaste version. Och så har man en standard som är mitt emellan och Netflix Premium är dyrare och dyrare. Helt enkelt, man har mycket folk på det billigaste abonnemanget och genom att försämra det successivt så trycker man fler och fler människor till de dyrare och dyrare abonnemangen för de står inte ut längre. Och det här kallas för enshittification. Det jag sa, jag skulle bevisa att det har blivit mer och mer skit. När du har koll på enshittification, då börjar du se det överallt. Avgifter på Fedora, Uber Eats, Airbnb eller varför inte Hemnet. För 2 år sedan fick de in 2600 kronor per annons. Nu är det nästan det dubbla. Bokio, de hade sloganen gratis för alltid tills det inte var gratis längre alls och de höjde sina priser. Men något som är gratis för alltid, det är att följa Nordnet Sverige. In och följ oss så missar du inte sånt här bra utbildningsmaterial helt gratis. Och vi kommer hålla vårt löfte, till skillnad från Bokio. Och i grund och botten, det här är jättevanligt bland techbolagen. Först så gäller det att få in nya kunder. Här kan man göra det till stor förlust, bara få in folk. Sen gäller det att få kunderna att fastna. Här kan man ha gratisversioner och sen kanske någon premium. Men det handlar egentligen bara om att överleva. Och sen så gäller det att krama ur så mycket pengar som möjligt av kunderna som nu är fast. Och då kan man göra de stora vinsterna. Och det är steget härifrån till de stora vinsterna där enshittification gör grovjobbet. Och du kan tjäna pengar på det här och ta del av de större vinsterna genom att äga aktierna som går igenom detta. Så det som inte är bra för kunden kan ibland vara väldigt bra för aktieägarna. Och tillbaka till Netflix. De förväntas göra rekordstor vinst i år och det är inte tack vare massor av nya prenumeranter. Utan kunderna är beredda att betala mer och mer för tjänsten fastän den inte blivit bättre. Stor del tack vare enshittification. Så det är klart börsen älskar det och det är därför...